Jag kan höra farmors röst i mitt huvud, som om hon finns där. Hon hette Hervor. Hervor Wester. Som liten så var jag ofta hos henne på dagarna. Hon brukade sätta mig i kökssoffan, komma med sin kaffekopp och börja berätta. Men i hennes berättelse fanns det inga prinsar och prinsessor, utan hon berättade om sitt liv. Om det samhälle hon vuxit upp i, formats av och ägnat sitt liv åt att försöka förändra. Hennes berättelse gick rakt in i mig och jag liksom såg det framför mig. När jag genom målningarna kliver in i min barndoms bilder så hör jag hennes röst igen. Jag gick på konsthögskolan i Umeå. Och år 2000 så blev jag SIDA-stipendiat och var utbildad student i Sydafrika. Den där tiden där i Sydafrika kom att påverka mig väldigt mycket. Och jag tror att det som jag bar med mig sen var den insikten om vikten av berättelserna på något sätt. Då fanns det ju en berättelse som man hade förskjutit. Liksom. Som man hade förstått att den här berättelsen som vi haft innan, den som har legitimerat apartheid, den ska vi göra oss av med och den måste ersättas med, ja, på ett sätt någon slags stor nationell berättelse, men också på ett individuellt plan så skulle det så ifrågasattes liksom alla valen. Det bjudes väldigt mycket spännande konst som handlade om det. Och det första jag gjorde när jag kom hem därifrån var att börja intervjua min farmor för att liksom på något sätt var det min berättelse. Jag hade en berättelse som jag kunde utantill, som jag hade kunnat hela mitt liv. Som jag länge tänkte att det var en film som jag missade. När jag kom hem där från Sydafrika så försökte jag göra den filmen. Och det blev någonting, men det blev inte riktigt som jag hade, som det jag hade tänkt mig på något sätt. Och 6 år senare så försökte jag igen och inte riktigt lyckades heller. Och sen i ett annat sammanhang så gjorde jag några akvarellmålningar till en annan dokumentärfilm. Och någon slags, alltså det blir ett väldigt starkt ord, men jag upplevde det som att det blev någon slags magi mellan den röst som berättade om ett minne och de här målningarna som krävde ganska mycket från betraktaren att fylla i. Liksom, att blåsa liv i det där minnet som någon berättade om. Ja, precis som jag hade gjort när jag var liten och farmor berättade om sina minnen, att liksom leva sig in i dem och fylla på med de egna bilderna. Och då förstod jag hur jag skulle kunna göra den här filmen och började måla. Och började liksom på en scen som jag hade haft tydlig bild av hur det såg ut och blev lämnad där på barnhemmet. Och så målade jag och målade. I 1 år höll jag på. Och efter 1 år så kunde jag se att så här ska filmen se ut. Det här som jag gjorde idag, så ska den se ut. Tyvärr är det så att allt andra som jag gjort det här året, det var bara att kassera. Och man kan också kunna säga att det var också att det hade ju liksom lett fram till den där bilden. De senaste 15 åren så har jag växlat mellan att göra skulptur och göra film. Och oavsett om jag har jobbat med skulptur eller film så har det varit en slags berättelser som har varit i centrum. Och så har jag tänkt att kanske när jag blir vuxen ska jag bestämma mig om jag ska göra det ena eller det andra. Men jag insåg att det var kanske ganska länge sedan jag blev vuxen. Och att jag har använt den här flytten mellan medierna som ett sätt att lura mig själv. Att jag inte är på säker mark, att jag gör något som jag inte kan. Jag tror att det var därför som jag gav mig in på det här projektet också. Att på ett sätt var det en berättelse som jag kunde utan till.
Och så hade jag ändå fått den här idén att jag skulle göra, berätta den berättelsen i akvareller. Det var en teknik som jag inte liksom behärskade på något sätt. Jag tror att när jag var yngre så var jag liksom ganska fokuserad på att bli färdig på något sätt. Att jag har blivit mindre rädd för att... Eller att jag har blivit egentligen ganska orädd för att om någonting ska ta jättemycket tid. Att jag förstod när jag gav mig in i det här projektet att det kommer ta flera år. Och att det inte skrämde mig liksom. Det var okej. Okay. Det kändes som att... Jag ska ändå cykla till en ateljén varje dag, ta på mig de här tofflorna och jobba. Och det var nästan någonting betryggande i att veta att de närmaste åren så ska jag göra det här. Att det fanns en... Det fanns något behagligt i det också. Sen fanns det andra dagar då man liksom... Man hade gjort målning 300 och insåg att fan, jag har inte passerat halvvägs. Och hur ska jag orka liksom? Så har det också varit. När jag gick mitt sista år på konstskolan så flyttade jag min ateljé från konstskolan till en nyöppnad flyktingförläggning i Boliden. Jag bodde där ett år och hade ett projekt där jag skulle ha en öppen ateljé. Det blev så att jag utvecklade en slags arbetsmetod som jag sedan har använt mitt konstnärskap igenom. Som handlat om att jag försätter mig själv i en situation där jag liksom tappar kontrollen. Eller där jag försätter mig själv i en situation där mötet med andra människor kommer att liksom helt bestämma vad som ska bli. Att jag har mitt konstnärskap, jag har liksom flyttat min ateljé till massa olika platser. Från flyktingförläggning flyttade jag sen till ett barnhem i Lettland och sen till en plats i Sverige där man gömmer papperslösa flyktingar. Till härberg i Gdansk och sen tillbaka till barnhemmet i Lettland. Flytta till ett familjehärberg i Brooklyn. Och varje gång har jag liksom anlänt på något sätt dit och visat upp min... Att jag inte vet vad jag gör där. Men med en slags önskan om att göra någonting tillsammans och försatt mig i ganska jobbiga situationer där mötet med de här människorna blir någonting som... Där det dyker upp till slut en berättelse. Det har ju varit väldigt olika situationer, men de här berättelserna av liksom, hur det är att vara hemlös åtta i New York eller hur det är att bo på ett barnhem i Lettland eller att bo som papperslös och statslös gömd någonstans här i Sverige är ju jätteolika situationer. Men det finns ju som en ton där i som är densamma. Om man går på den tonen så föreställer jag mig att den här filmen som jag har gjort som då handlar om min farmors uppväxt som horunge, som oönskad av samhället runt flyttandes på olika härbergen, fattighus där det står asyl för fattiga i botten på tallriken. Att den berättelsen liksom faller på något sätt in i en kedja av berättelser som handlar om att bli förskjuten eller utanförskap. Som handlar om, som farmor uttrycker det, som om någon ska stötas ut för att ena de andra. Alltså, vad ska jag säga? När jag skulle förklara typ varför jag hade hamnat där så blev det alltid farmors berättelse som jag kom dragande med. Att jag insåg att den var en slags, någon typ av urberättelse för mig. Så jag tror att alla de där projekten, att jag varje gång tänkte att det finns ett ogjort verk. Som egentligen är det första liksom. Att det började där med farmor. Fast alla de där andra verken gjorde att jag kom på hur jag skulle kunna göra den där första berättelsen. Men det gjorde ju att arbetsprocessen blev helt annorlunda. Jag blev ju den här introverta konstnären som satt i sin ateljé och gick in i sig själv. Det som jag hade på något sätt förkastat i 15 år och varit så gjort en stor sak av att jag skulle liksom
flyttade min ateljé ut i verkligheten hela tiden. Och att jag inte var intressant och mina berättelser var inte intressant, utan andra människor tyckte jag var mycket mer spännande. Tycker jag fortfarande, men i alla fall blev så att arbetet med den här processen blev så att det blev väldigt mycket att jag gick mycket mer in i mig själv än jag gjort i något annat verk. Jag tror att projektet egentligen kommer att upplevas klart när den här utställningen kommer upp. För det jag inte förstod när jag började, jag trodde att jag bara gjorde målningarna för att fotografera dem. Att jag bara skulle göra film. I många andra konstverk som jag har gjort så har ju liksom jag kommit fram till en skulptur från det här barnhemmet i Lettland. Har liksom jag hittat dit på ett sätt. Men sen människor som har upplevt den här skulpturen och skrivit brev till mig om hur den har berört dem och påverkat dem. De har kommit från ett helt annat håll. De har liksom sett som att jag hade liksom anlagt någon slags stig. Och så gick det att gå på stigen från andra hållet också. Allting såg helt annorlunda ut, men det var också en fungerande stig. Och så insåg jag ju kanske halvvägs in i det här projektet. Att det kommer ju gå från, alltså, man kommer kunna titta på bilderna också. Och fantisera ihop en berättelse. Men för mig hade det varit så att berättelsen fanns. Den funnits hela mitt liv. Och utifrån berättelsen så har jag fantiserat ihop bilderna. Hennes berättelse tog aldrig slut. Hon brukade säga att mycket har blivit gjort. Men det finns ännu mer kvar att göra.